Inga träffar, för en gång till, en chans till. Och det här har blivit stolpskott. Två chanser. Den lyckas inte komma igenom. Och där kniper målvakten bollen. Där kom bollen fram där. Och det var en riktigt, riktigt bass chans. Men det har varit lite fjuttigt med bollen upp också. Så vet inte om det är Max Golander som åker. Ja, sammanslagning. Ja, det var nära. Fredrik Nilsson hade fått. Där kom matchens första mål och det var efter 29-28. Vi får se, är det Max Golander? Nej, det var Tobias Petersson. Och då blir det hörna. Vi tittar lite grann då hur det står i de andra matcherna just nu. Alla började klockan. Det var ett bra skott ifrån vidare hörna den. Kan boys kontra här. Vi får se vem det kan som kommer här. Ja, målvakten räddar. Sport Olle. Och schysst tackling och nummer 89 boys Hampus Svärd för olämpligt uppträdande. Frislag. Här kommer boys ett anfall. Och där finns det 2-0. Ja. Och det vart i den efter 62-18. Ja, det är inte så mycket till bandy nu, men det är inte lätt heller. Så nu kommer ett friläge här för nummer 9. Och där är ställningen 1-2. Det är nummer 9 i kommer vi lyra in här. Och Max Golander in igen. Jag har tutt och vilat en stund. Oj. Det var ett farligt skott. Tur att Hugo var med där. Nu kommer en högerhörna här då. Från Katrineholm. Ska vi se om ett bra rus här. Jajamän. Och där på ett långskott slår man in ställningen till 2-2. Och det skedde i den 88:e minuten. Där kom 3-2 till Tranås efter 90:50. 90:50, 3-2. Nu har man alltså chansen att kvittera här. Det är nummer 6 Magnus Stenberg som står uppställd här. Kommer bollen in där? Nej. Det var 3-3 och matchen är slut.